Det är äntligen dags för Dalfolket att utse årets Dalakraft. Och förutom äran så får vinnaren också skänka 10 000 kronor till en organisation eller förening i Dalarna. En av årets finalister, det är Stina Kari Axelsson. Och vi har låtit henne berätta lite om sig själv. Hej, jag heter Stina Kari Axelsson och jag jobbar på Kulturskolan i Leksand. Att ha blivit nominerad till årets Dalakraft är fantastiskt roligt och det är en stor ära att ha blivit utvald till en av de tre finalisterna. Det som ger mig kraft, det är att få jobba med ungdomar och se hur de växer som människor när de spelar teater, musikal eller sjunger. Om jag vinner och blir årets Dalakraft så vill jag skänka pengarna till kulturföreningen Höglötten. Vill du att Stina Kari ska vinna? Gå in på dalakraft.se för att rösta.